Hejsan, det är Jimpa här. Jag ville bara önska alla en riktigt god jul och hoppas att ni får det bäst. Och hoppas att ni känner samma julkänsla som jag gör. Det här är den bästa tiden på året enligt mig. Och tjena, det är Tommy här. Jag vill också önska alla en riktigt god jul. Hoppas ni har en god jul och ett gott nytt år. Och vad heter det? Tack till alla. Ja. Yeah. För att ni har lyssnat på våran musik. Och för att ni har gett min lillebror här så många lyssnare på sin låt. Det är jättekul att se. Och vad heter det? Vi ska börja släppa nytt nu i januari, februari. Så ni får hålla ögonen öppna. Ha det bäst! Tjo!